Ditt seger. Lilla Reinfeldt, är du galen under din hjärta så kall? Tror du nu verkligen att vi köper goja som rinner din mun? Tror du nu att vi är födda igår och att vi ingenting förstår att se en ulv i våra kläder, inte än vad vi förstår? Tror du nu verkligen att vi är födda igår och att vi ingenting förstår? Var det tarvigast på din kropp? Ni som känner er sugna kan ju köra. We are mamma, nu ska jag se, här är det. We are mamma, we are. Det är bättre, det är mamma. Var det tarvigast på din kropp? Var det tarvigast på din kron? Är det din kron? Eller banan? Eller är det ditt psyke? Psyke. Tänk om det bara är psyket det handlar om, Sebastian. Det kanske inte är jobbet. Det är väl det, jag vet inte. Att det på något sätt är den psykiska dispositionen som det här handlar om. Psyket är det på morgonen i alla fall, det är klart. Sen är det jobbet och sen är det psyket det. Okej. Var en tarvligast på din kropp? La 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 la. Var en tarvligast på din kropp? Eller banan, eller är det ditt psyke? Psyke! Psyke! Eller banan, eller är det ditt psyke? Psyke! Psyke!